Simon, vad är det ni gör? Ja, vi bytt brytpinnen. Så vi har någonting köra vid där i Bräksträsk. Frans som kan få slipa. Jo men, nu känns det som en skada där. Det har varit bra. Ja, jag heter Simon. Ludvig kallar mig Uffe ibland. Jag ska vara med och fiska idag i Bräksträsk. Vi ska ut med båten och köra båt med båtmotorn. Jag har spö med mig som jag ska fiska med tills jag fiskar med det är klart. Sen ska vi åka hem. I dagens avsnitt beger vi oss till natursköna Bräksträsket som ligger drygt 2 mil öster om Norsjö. Men innan vi fiskar behöver vi köpa fiskkort av Carl Gustav Nilsson. Men du, vad sa du? Vad var det för fiske fanns? Abborre, gädda, harr, öring. Går det att dra upp några storingar? Jajamän, som frågade de här mästarna. Du har provat att få abborre upp till 2 kilo. Inte den, men här hade folk. Okej. Och sen vet du, jag har en rolig historia där vi hade ju båt här. Och så var det jag hade lillbror som var hemma. Ja, jag är en som är 9 år yngre än jag. Han var ute här och cyklade och så hade sagt jag ska se då du far ut med båten. Jodå, sa han, hon ska jag tala om. Men du vet, och så får grabben och cyklade bort och så fick jag se farsan gick ner mot sjön. Han vände på cykeln så kom och du vet han hade som bara lite tid att bromsa. Han får ut i flurret först. Så jag var bara dra upp grabben först. Ja, så här, han var otroligt på cyklen. Karamell. Alltså ni... Ni far inte ens ut, ni sitter bara här och äter godis. Det var ändå gott. Vad gör du? Du håller bara drägen. Nu är vi vid inloppet. Första fiskeplatsen på Bräksträsk. Nu ska Robin, fotografen, ankra. Yes. Robin ankrar. Inte så djupt hon är. Sådär. Jag har den här 8 gram spinnaren. Det är den här Blue Fox med kopparsked. Den är riktigt bra. Det var hon ni fick 8 kilos gäddan på i fjol. Jo men det var så här, det var jag och sen Ludvig och sen Benjamin. Vi var och fiskade en kväll. Vi hade mest bara fått abborren. Och Ludde meta som vanligt. Vi stod precis här vid inloppet. Och så kastade jag och kände hur det tog trashtopp. Och då tänkte jag ju. Jag tror jag tänkte först det här var då en riktigt stor abborre. I och med att vi hade inte fått gäddan. Men sen efter ett tag då han började köra runt insåg jag att det är för stort för att vara en abborre det här. Och så kom han upp till ytan och man fick se ryggen på honom och så. Monstergädd. Då fick Benta den ljusa idén. Vi tog 2 hovar. Så tog ni varsin från varsitt håll och stängde in den i hovarna liksom. Och så slevade vi upp honom i båten. Och ja, det var en grann gädda faktiskt. 8 kilo. Hopp, hopp, hopp. Det är det. Det kom för. Jag har varit sponsrad med en flytväst. 100 plus står det. Det är viktigt att använda skydd. Så brukar jag sticka inom den här vägen, så uppåt. Sen trär jag på så att det var som sitter ordentligt. Sen trär jag bara på. Och så ska man ha slutet på kroken framme så där. Så att han, var, så att det kan, han fastnar i hullingen när den hull. Hopp!
fox spinner, you know, and a Polish rod, and Abu Garcia rolling. Det kan vara vevstopp ibland. Låt man den sjunka, så vevar man, då hinner fisken komma i kapp, så vevstopp. Ankare. En gampike som fisk efter en pike. Det var här Alvin hade på stor gädda som vi aldrig fick se. Han som kunde ha vägt mellan 5 och 50 kilo. 5 och 50. Någonstans. Det kunde ha varit en björn. Någonstans mellan 1 och 50 kilo vägde den. Men vi vet inte. Den var minst 2,5 decim mellan ögat. Det är då det viktigaste. Jo. Det är roligast när de hugger vid båt. Då kan man få en liten chock ibland. Det livar ju alltid upp. Åh, plums. Det var den vilden! Woho! Den var ganska fet men liten. Liten men kort och fet. Åh! Nej, hon duger. Men hon var svart den här abbaren. Det är svart abbar. Det finns då fisk men det är inte riktigt säsong för. Abborren, det ska bli varmare i vattnet. Jo, ho! Ho! Woo! Woo! Ho! Men... Ho jävla! God filé abborren! Aj! Ja, hon var inte så fight. Men hon var grann. Jag hörde vad du sa. Ho! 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 Förlåt, filmare. Wow! Fan, nu förstörde jag det där genom att skrika ho! Ho! Jag trodde han var större. Jag trodde det var typ en kin. Jag minns inte hur de kände. Aj, mina ben. Alltså när det är som bäst, helt ärligt, på detta träsk, då kan man dra upp 4-5 hektar så här bara. Yeah. Man bara. Och så njuter man. Nej, det har varit ingen roll. Jag vill ha en mort. Det kryllar av dessa borrar. Ja, de brukar ju kalla dem tusenbröder. Men här när de inte får nog med näring. Ludde går in på sista masken. Nu ska jag agna med en feting. En riktigt... riktigt saftig en. Köttig mask. Nu. Ner i djupet. Vad är det som är tjusningen med Braxträsket? Eller Braxträsket? Det här är att det ger sig vackert. Och så ger det sig bra fisk. Det ger fiske lite, som man säger. Bra med stora abbar. Och så kan det komma någon liten gädda och sin förbi. Man kan som ställe då. Inlopp, utlopp med trumman. Basan där i början. Är det hårt? En gädd! En gädd! Tiden då? Ja, hoven. Wow. Det var inte störst gädda, men först gädda. En liten spillevink.
Vi var nog återkomma till Braxträsket och dra och mata upp några halvkilo så här bara. Det här var senare i sommaren. Ha det gött and keep on fishing. Ja, det blev ingen bautafisk denna gång. Vi får helt enkelt återkomma till Braxträsk senare i sommar och försöka fånga den där stormen. I nästa avsnitt av Inlandsfiske. Men alltså, det här är ju mitt favoritställe. Helt klart. Det är väl både för att det är nära hem till Risliden och Norsjö. Och så känner jag till den här sjön. Det var någon häst som gick ner sig och drunknade här för länge sedan. Så vi får och simma och fick till dagens bö mitt ute fram och simma tillbaka med det. Sen fick jag upp en regnbåge på 1,5 kilo den gången. Så här var ju, det är väl kanske den mest fascinerande fisken jag fått där.